Sup Savages och välkomna till den allra första utgåvan av Hooked Up With Friends. Det här kommer ju precis som på The Bootcamp eller No Mondays vara en del av vårt YouTube-program. Och det här första avsnittet, det gästas inte av någon mindre än den holländska legenden Sean Witt. För att summera vem Sean i själva fallet är, vi kan säga det så enkelt som att i år, mellan oktober och april, så har han haft 9 fiskar över 15 kilo i båten. Det säger väl det mesta. Men, planen för oss, det var att vi skulle ligga ute på stengrynnarna, men som du ser på vågorna så blev det där ohyggligt svårt. Så istället för det så bestämde vi oss att söka lite mer lä i vikar som är vända ifrån vinden. Där vi kunde få lite lugn och ro och förhoppningsvis ändå kunna ställa oss en bra bit ut för att ha chansen att ta de här fiskarna som är på väg in och leka och inte de som redan har lekt. Och ja, Sean visade ganska kvickt hur det här gick till. Ett tillfälle som detta så kan det vara ganska klokt att fiska relativt högt upp i vattenmassorna, men fiska sakta samtidigt som du ser till att betet väsnas ganska mycket. Sean hittade lyckan med en hard pulse tail brooch och ja, jag rastade ju självklart min gamla hederliga gravity twitch. Men hur som, jag låter Sean förklara. One of my favorite baits. Fishing in these shallow areas, but also on top of rocks which are like between 2 and 3 meters, is actually the hard pulse tail. And I think it's an underestimated bait because people look at it and they say, well, it's not really moving like a normal swim bait does, and it, you know, I don't really like the motion, it doesn't do a lot. But that's the trick. It doesn't do a lot, but it swims really, really natural. Especially when you run it close underneath the surface, you will notice the wake that the tail creates, and it actually looks like a real fish that's swimming underneath the surface. And the vibration is totally different than what other people are using, so if you want to have a bait that breaks fishing pressure, it's really easy to fish. Go for the hard pulse tail. Let's see if we can catch on the camera. Sniglar. Oh yeah. Det betyder att fisken står still, mina vänner. Hopp, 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 hopp. Bye bye, sugar pie. We'll be right back.
största grabbar. Det är en bottengädda, den största jag kroka. Sean här vet du, han har träffat många stora gädda. Jag har aldrig sett en sån här gädda vet du. Helvete, så jävla stor. Jag ska jag sitta i botten. You're connected to the entirety of Sweden, I guess. Yeah. Oh, yeah. Ja, och efter det gedigna bottennappet som fick sätta stopp för vårt vikfiske så tänkte vi att nej, men vi testar det i alla fall. På vägen hem så får vi se om vi åtminstone kan ställa oss och kasta på någon grynna. Nej. Nej. En ny dag med nya möjligheter. Som tur är så var det inte för mycket svall kvar på sjön från gårdagens brutala vind. Det var ju ändå lite vågigt. Men fullt acceptabelt för att ligga ute och kasta på de här enorma stengrynnorna som sjön har att erbjuda. Vi var båda ganska redo för att avfärda en 300-400 kast i hoppet om ett hugg. Och Sean, han gick på rutin. Han började med en stor burbot. Gick över till en line through roach. Och sen tillbaka till en klassisk reel eel. Och så fortsatte han rulla. Medan jag startade av dagen genom att försöka locka upp fisken med en gravity twitch upp till båten för att sen ta och kasta en herring shad efter dem när jag vet att de är i området och jag kan presentera betet betydligt mycket slöare. Igår spenderade vi största delen av tiden inne i vikarna på grund av att det var helt omöjligt att fiska här ute. Men idag ser vi ute på stenrösen och försöker ta de här lite större fiskarna. Kom hit. Fest? Inte fest? Nu ska vi se. Sean är med och tog det. Herring shad. Jaktiga specialfärg. Kolla in den. Trött, utlekt, hungrig. Jag får gå tillbaka. Det är de som ännu inte lekt vi försöker få. Fan vad gött. Something different and that is castable, I like to go for the 25 centimeter moderate sink line through roach. I do put an extra treble in the back and the pike are a bit picky. You can do it with a stinger system, but you can also do like a split ring, a swivel and a split ring, and you're good to go as well. Cool thing about these baits on clear water, because the S-curve motion, it has a really really big profile, and if the fish are hunting fumbly with all watching with clear skies, this bait is a killer. You can fish it fairly slowly. What I like to do is to speed it up a little and then give it a gentle tap, and then you will notice that the bait, from its S-like motion, it goes to one side and glides out like this, and then just wait like one, two, and then the takes are super super cool. So if you want to use something different out on open water, try the roach. Oh no! Oh no! Oh no! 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 No!
Jag har bara en. Goddamn pike life. Rattle trout time. Äntligen på min kära rattletail trout alltså. En lite tyngre fisk. Fortfarande inget gediget monster, men den är nice. Oj. Rattletail action. Det var den här fisken vi kom hit för. Ska jag bara se till att få upp den här? Det här är ju den sanna skönheten med sånt här storhetsfiske. Det är faktumet utav att det hugger väldigt, väldigt sällan. Men när det väl kommer, det är så värt det. Och precis som jag skulle säga, jag trodde verkligen att det skulle vara rattletail trouten som fixade det. Och det är det också. Det är oerhört fatt fiske. Jag kan ta och landa här strax. Eller hon vill hålla på en stund till. Ja, hon är nog klar på. Kolla en tjej. Gud vad fin hon är alltså. Långt ifrån ett monsterupphopp. Nice, nice. Fan, pojkar och flickor. Hoppa, nu ska vi se, solen är lite bakom oss, men jag sätter mig så här. Och annars. Äntligen. Åh, vilken härlig pjäs. Kan du pussa på den också, Kjola? Fantastiskt. Herregud. Sean, you're the man. Och folk säger att färdiga beten som är ready to fish, att det inte är hett. Det är fan svinhett. Love them. En gång till. Och sen måste jag släppa den här. Vilken härlig pjäs. Sådär mina kära vänner. Jag varken mäter eller väger henne. Det är någonstans runt 8 kilo kanske. 7,5, 8. Kanske 9. Vem vet. Så viktigt är det inte. Det är en fantastisk fisk. Oh. Just a second. Continue film. Som jag brukar säga, fan vad jag älskar att fiska. Thanks buddy. Vad har ni med oss här, kärlek? Jag inte täcker hela ansiktet. Jo. En grej som är värd att tänka på när du precis har fångat en fisk är att fiskar du med flåkarvån, se till att dubbelkolla din tafs. För att det går väldigt, väldigt lätt. Även om flåkarvån är ett hybridmaterial och håller väldigt bra, till skillnad från exempelvis monofilén som kan spricka upp, så är det väldigt viktigt att efter varje fisk att du åtminstone kollar över din tafs. För att många gånger när det kommer en sån här spricka, nästa fisk du tar, när du suger i den, gown. Så håll koll på dina grejer. Nu måste jag byta dem här. Fördelen när man har tjock sån här flåkarvån är att det är väldigt, väldigt enkelt. Du trär den bara igenom. Straight up. En. Två. Tre. Fyra. Och sen drar du tillbaka den igenom. Superenkelt. Hoppa. Jag ber om ursäkt. Så. Någonting sånt här ska det se ut. Väldigt, väldigt lätt. Fukta knuten. Dra åt den. Och sen så
drar du bara till. Hjälper till lite. Sitter som dörren. Det här kanske verkar lite halvlöst, men saken är att ju mer du spänner, ju mer kommer knuten dras åt. Det är fördelen med det här. Superenkelt, lätt och nätt. Kör vi igen. Åh, alla dessa kast, alla dessa timmar, alla dessa blöta kläder. För vad? Jo, den här fisken. Vi fortsatte banka på så gott vi kunde i ytterligare ett par timmar in på kvällskvisten. Men tyvärr så skulle den här fisken sätta pricken över i för vårt lilla tvådagars äventyr. Jag tackar Sean av hela mitt hjärta för att han tog med mig på sina spots. Ironiskt nog, de flesta spotsen hade jag redan klurat ut under tidigare säsong. Men tack ändå min herre, sjukt uppskattad. Och ni mina kära vänner, ja, vi ses väl på tisdag klockan 20.00, precis som vanligt. Simma lugnt.